Så, värdetabellen beskriver en funktion som är y är lika med ett kx plus m. Så, och Den ser ut på det här sättet, jag ska bestämma m-värdet. Och m-värdet det är ju där linjen skär y-axeln och där linjen skär y-axeln är x-värdet 0. Så det jag gör är att jag går in och avläser när x-värdet är 0 och läser Y för y-värdet är mitt m-värde. Så svar m är lika med minus 3.